mina kära vänner, så idag tänkte jag dela med mig av mina decemberfavoriter. Och för det är ju 2012 nu. Det är ganska coolt. Så jag tänkte lika bra att köra igång med dem. Jag har skrivit ner alla i min lilla sätta journal. Här som jag hundrar på. Ska se här. Här var det. Det ni har en del, men det är lika bra att vi kör igång så vi får det gjort. Först tänkte jag prata om smink och hudsaker och sånt där. Min första favorit är Maybellines mascara från Maybelline mascara One by One. Det ser ut så här. Jag har min i Glam Black och jag tycker den här är jättebra mascara. Den ger, även om det är så Volume Express, så ger den ändå ganska så här mycket längd om man säger. Och lite fyllighet också. Men jag gillar den inte lika mycket utan min kära, vad fan ska jag göra? De här två Great Lashes. De funkar så bra ihop. Och det här är bara en ögonfransbörjare från H&M. Vilken som helst funkar tror jag. Men det här är så bra. Och jag gillar själva mascarans utseende också. Den är så här rosa, turkos och så. Så jag gillar båda det här jättemycket. Det är månadens höjdpunkt när jag ska vara. Sen har jag också någonting som, något mer som är lite som är smink. Jag har inte så mycket sminkfavoriter, men det är det. Men det är de här. ICAs Face Makeup Removers. Ja, jag köper ICAs. Men de här är för sensitive. Där är det är sådana här servetter bara. För jag är inte en sån som använder sådana här lotion för att ta bort smink. Utan jag använder servetter. Och så jag tycker det är mycket bättre. Mina ögon irriterar så mycket annars. Så det här är doftfritt är skönt. Vi på ICA har tagit fram en serie oförparfumerade kroppsvårdprodukter. Som är milda och snälla mot både hud och hår. Så ja, jag tycker det låter bra. De är bra också. Så de är doftfria då. Det är bara sådana här servetter. Servetter som man typ så. Så inget konstigt med det. Jättebra grejer tycker jag. ICA har faktiskt bra grejer. Sen har jag också från apoteket. Och det är deras face scrub cream. Som ser ut så här. Och det är en sån här skrubb då. Som tar bort döda hudceller. Och gör huden ren och klar med en förnyad lyster. Så jag använder den här ungefär 2 gånger i veckan när jag duschar. Och ja, jag tycker den funkar bra. Alltså, jag har inte riktigt den som ser sig liksom, wow, min ansikte har en så fin lyster. Men liksom, den funkar bra. Tycker jag allt. Så. En till sak, 2 saker till har jag i den här kategorin. Det är en body splash. Och det här är från H&M. Och det är deras sweet licorice med någon Musse Pig på. Den luktar så gott. Det här är nästan som min room spray. För jag sprayar den här i mitt rum hela tiden. Kan jag lite nu faktiskt. Det luktar så gott. Men den här är verkligen en favorit. För ni vet ju, jag älskar lakrits. Och jag har köpt den här. Några dagar innan skolan slutade. Och jag använder så här mycket redan. Så ni ser hur mycket jag gillar den. Så ja, den är verkligen favorit. Sen den sista favoriten är min I Love Lemon and Limes Glossy Lip Balm. Det är den här jag fick i julklapp. Och jag tänkte att jag skulle inte riktigt inkludera många julklappsfavoriter. För att jag menar, det var ju inte så jättelänge sedan. Det var bara den 24 och det är nästan januari. Men den här har jag verkligen använt nästan varje dag. Den ger, eftersom att det står Glossy Lip Balm så är det ingen sån här lip balm menar jag. Så det är inget sånt här som man tar typ som ett lipsyl utan det är mer som ett läppglans slash lipbalm. Så det är inte riktigt sånt som man kan ta typ och så tar man ett lipglans över, det ser lite konstigt ut. Men den är väldigt bra och den gör läpparna mjuka och så. Det enda som jag inte riktigt gillar med den är att eftersom att den luktar och så som, vad heter det, lemons and limes. Så har den en ganska konstig smak ifall man får det i munnen om man tar för mycket, men jag kan leva med det. Den är bra. Det var allt från den kategorin. Sen har vi kläder och accessoarer. Och jag har faktiskt inte så mycket inkläder. För att nästan alla kläder jag köpt som jag använt mycket. Är från den här mellandagsrean och allting. Och julklapp så. Det, jag har inte riktigt haft på mig det jättemycket. Så jag tyckte inte inkludera det. Det tar vi nästa favoritvideo egentligen. Istället menar jag. Så.
Men jag har ett par örhängen som jag tycker att jag har använt väldigt mycket. Jag hade på mig dem på skolavslutningen, julavslutningen då. Ända fram till julafton, typ efter julafton. Så jag har haft dem på mig dem många gånger i rad. Och det är de här. Hjärtörhängena. Och jag vill gärna ha på mig på skolavslutningen och på julafton. Så vill jag gärna på mig att vara lite så här juliga. Örhängen. Så jag vill ha typ, jag letade, för fan mamma hade några granar och sånt där, jag vet inte. Något sånt där roligt, men hade hon inte. Men jag hittade de här. Och hon har, jag har lovat, hon har aldrig använt de här. Så det är ingen fara. Så jag har haft på mig de här väldigt mycket. Så en annan liten accessoar sak är den här scarfen. Den är från Ullared. Lite roligt att alla mina scarfar som jag visade i favoritvideo är från Ullared. Men jag tycker att det är ett väldigt bra ställe att köpa scarf på. För att scarfar. Scarfs. Hur säger man? Scarfar. Skitsamma. För de är billiga och de har ett väldigt, de har väldigt så här fina scarfar. Jag vet inte hur man uttalar det, men det blir bra. Den här ser ut så här. Och den är grön. Den är väldigt så här stretchy. Så. Och jag har typ en mysoutfit med denna. För jag har på mig mina mysbyxor. Mina, en vit t-shirt eller ett vitt linne. Och så har jag på mig denna. Och mitt hår är en sån här stor knut. Så det är typ det jag har på mig nu nästan varje dag. På jullovet när jag inte har gjort någonting så. Det här är verkligen så mysig. Det var allting från klädaccessoarer faktiskt. För jag har inte använt så mycket av sånt. Sen har jag låtar, men jag tänkte ta det sist istället. Så jag tar lite random saker. Först av allt ljus. Doftljus. Mm. Det har jag verkligen tänt många i mitt rum nu. Så min rum luktar så gott. Plus den här sprayen. Så det har luktat väldigt mycket. Men jag älskar doftljus. Så det första jag har verkligen gillat är det här från Ikea. Det är bara ljus från Ikea på ett som vet. Men jag tycker de är väldigt bra i doftljus. Så det första är det här. Och det är ett av deras vinterljus tror jag. Så jag tror inte man kan köpa det här längre. För jag såg det inte på Ikea när jag var där sist. Men det ser ut så här i alla fall. Och det har en väldigt fin glasburk tycker jag. Och det är ett vitt ljus. Det luktar så gott. Det kanske är ganska surt och syrligt. Men ändå typ bärigt. Bäraktigt så. Det luktar jättegott. Mumsigt. Påminner faktiskt om vintern. Mm. Men det. Jag är lite ledsen att det här snart är slut. Men that's life. Så de andra ljusen jag har. Det är de jag visade i min senaste videoblogg. Och det är de här ljusen. Jag vet inte riktigt vet om jag vågar hålla dem här. Men det är de här. De här ljusen. Jag älskar dem så mycket. Så. Man får dem i ett set med alla de här tre. För 70 kronor kanske på Ikea. Och jag lovar dig. När jag tänder dem här så luktar det som ett bageri i mitt rum. Det luktar så gott. Så den första är choklad. Tror jag. Det är en brun. Mm. Det luktar bara en choklad. Den andra. När jag såg så här, det var som ett litet typ som bilder över ljuset så här, så man vet vilket vad det luktar som. Det här som kanelbulle. Det luktar faktiskt lite som kanelbulle fast ändå lite så här tvålaktigt. Men det luktar väldigt gott och det är ett vitt ljus. Sen det sista är min favorit. Det är det här bruna. Så här, det här, jag har ändå tänt alla samtidigt. Och det här är bara så lite. Den här har kommit ut så mycket. Inte lite konstigt. Men det är bara, jag är bara glad för det här luktar så gott. Lite kola, knäck. Mm, det luktar så gott. Det är verkligen favoriten av dem. Men det är de här ljusen. Och ja. De står på mitt skrivbord bara för att jag tycker de luktar så gott. Sen har jag också ett par mina öronsnäckor. Och de öronsnäckorna jag använder just nu är från Maxwell. De kommer i den här lilla paketen från Ullared. Och de ser ut så här. De har såna här, de är jättesnygga för de har så här typ en liten sten på kanterna. Ser ut så här. Jag tycker de är jättefina och de är såna här öronsnäckor. Och de är från Maxwell då. Och jag tycker de är jättebra. De är verkligen så här när man har i dem så har man typ ingenting annat. Man har bara musiken eller vad man nu gör på mobilen eller datan eller vad det nu är för något. Och jag tycker de är jättesnygga. De är jättesnygga också. Och de är väldigt bra. Så för de andra jag hade inte bra. Och pappa, jag fick låna hans sån här iPhone-örsnäckor. Men jag gillar dem inte alls. Så jag, det var typ en av de sakerna jag ville köpa, verkligen köpa när jag åkte ner till Ullared. För
för att köpa julklappar och sådär. Det var ett bra avsnitt. Och man fick typ så här extra. Så man får extra såna här. Och extra, lite extra sådana som är lite mindre. Så det är ganska bra ifall man har mindre eller större öron. Jag vet inte. Men det är väl ganska bra tycker jag. De här är jättebra. Så jag rekommenderar verkligen dem om ni ska. Om ni behöver nya öronstickor. Och ni ska ner till Ullared. Sen har jag också en film. Jag vet säkert, ni kan gärna gissa. Ni kan säkert gissa vilken det är. Breaking Dawn Part 1. Jag skulle egentligen berätta om denna i min novemberfavorit. Men jag glömde faktiskt av det. Så jag tänkte säga den här, för jag har ändå sett den här månaden. Eller nej, det har jag inte. Jag såg den i januari. Men skitsamma, jag ska se den ändå. Breaking Dawn, alltså den är, det är nog den bästa filmen. För den är så spännande. Och ändå så liksom... Jag bara älskar dem. De filmerna, det är lite svårt att förklara. Jag är ganska svårt att förklara varför jag gillar saker och så. Men de här är verkligen, den filmen är verkligen så bra. Och eftersom att jag hade sett den i slutet av november. Och jag och Lina såg den nu i början av januari. Så vi satt, vi hade båda sett den en gång. Så vi satt liksom, vi visste precis när det skulle hända någonting äckligt eller sådär. Till exempel när hon ska föda. Bara varnar er nu som inte har sett den att det är ganska äckligt. Men vi satt liksom så här bara. Hela tiden, det var ganska kul. Men Breaking Dawn, om ni inte har sett den. Jag säger det för typ 50-11 gånger. Ni måste gå och se den för den är så bra. Även om ni inte är ett Twilight-fan eller om ni inte gillar filmerna, om ni gillar böckerna eller vad som helst. Ni måste gå och se den för den är så bra. Så, nu tänkte jag ta mina låtar. Jag ska bara komma in på Spotify först. Men hur har ni det allihopa? Jag mår ganska bra idag. Idag, jullovet är tillsammans slut. Så det är ganska tråkigt, men idag måste jag sälja lite kakor. För vi har kakor att sälja till skolan och så. Men imorgon ska jag hem till mormor och morfar. Det är alltid typ någon sån där tradition varje år att de har middag. Och sådär, det kommer massa släkt. Så det blir nog fullt hus hos dem. I deras lilla lägenhet. Men det blir nog kul antar jag. Nils Gunnar kommer ju Molly och allt sånt där. Men nu tänkte jag visa mina låtar. Så den första låten som jag är helt, liksom, som jag lyssnar på hur mycket som helst den här månaden. Kom igen då lilla telefon. Det är What Makes You Beautiful av One Direction. Jag har lyssnat på den hela morgonen. Helt såhär, verkligen repeat, repeat, repeat hela tiden. Och för inte så många dagar sedan så fick jag Lina in på den låten också. Så vi har, jag sov över sen i måndags. Då lyssnade vi på den jättemycket. Så, här, så det var lite roligt men. Så vi hittar den här. Det är den här låten också. Den. Den är så bra. Och jag tycker den har så bra liksom meddelande också låter som att den handlar om att man är så här, alla är fina på sitt sätt. Och så. Jag tycker bara den är så bra. Säkert många som inte gillar den, men jag gör det. Ja, det är min absoluta favoritlåt just nu också. Så den är toppen. Den andra är The One That Got Away av Katy Perry. Och jag tycker den är väldigt bra. Den är från hennes album. Och ja, jag tycker den är bra. Den är väldigt så här catchy men ändå lite lugn. If that makes sense, men jag tycker den är väldigt bra. Och den har gått på radion typ nonstop. Den andra är den tredje och sista. Är av Kelly Clarkson faktiskt. Jag har inte lyssnat på henne så mycket på länge. Och det är den här Mr. Know-it-all. Den är jättebra. Det var nog allt jag hade att säga idag. Lämna gärna
ifall ni era favoriter i kommentarerna och ifall ni har något förslag vad jag ska göra. Om ni vill att jag ska göra någon sån här tag eller någon annan video, så önskar jag er en trevlig dag, en trevlig vecka, ett trevligt år, en trevlig månad. Alltihop sånt där. Så hörs vi på bloggen. Mm.